Hur var Glenn Hussein som elektriker egentligen? Han slet som ett djur var det och gjorde det de sa att jag skulle göra. Sen är inte jag någon konstruktiv gubbe, för jag var inte sådär grym elektriker direkt. Utan det var ju de som jag jobbade med, det var ju gamla erfarna gubbar. Så jag fick göra skitjobbet, bilar i väggar och sånt där i början. Mm. Hur länge jobbade du som elektriker? Från redan 75 till 83. Det är ju 8 år. Ja. Men det var jävligt roligt. Ja, det var kul ändå. Ja. Framförallt, jag är ju som social människa, så det roliga så är när man snackar med alla rörläggare och golvläggare och snickare och hela gänget där. Mm. Så det var jävligt roligt.